Då vill jag läsa från första Korintierbrevet 12:8. Den ene får av anden ord av vishet, den andra ord av kunskap genom samma ande. 1917 års översättning säger: så gives genom anden åt den ena att tala visdomens ord, åt den annan att efter samma ande tala kunskapens ord. Kunskap är att känna till fakta. Eftersom sammanhanget är den helige andes nådgåvor och den helige andes övernaturliga gåvor, så har det varit naturligt för många att se kunskapens ord som ett uttryck för att den helige ande kan ge oss kunskap som vi inte vet på något annat sätt. Vi kan ta till oss kunskap genom att ta emot instruktion från någon, genom att lyssna på någon, genom att titta på någon annan eller genom att läsa någonting. Vi kan bygga på kunskapen, men nu talar vi inte om en sådan kunskap, utan att den helige ande låter det så att säga blixtra till eller glimma till på ett sådant sätt att han uppenbara någonting som vi inte hade vetat om inte den helige ande hade visat oss det. Och det går naturligtvis att tillämpa på olika områden i livet. För egen del så har det mest regelbundna användningsområdet för den här gåvan varit i nära koppling till helande tjänsten när vi ber för sjuka. När jag fick frågan att under några år där leda förbönsarbetet på Nyhemsveckan, så första året så tyckte i alla fall jag att det var på tok för få som blev hela. Det var 2007. Vi gjorde en del förändringar inför nästa år. En sådan konkret förändring var att jag undervisade om den här gåvan, kunskapens ord om helande, så förbönsteamet träffades före en del förbönssamlingar då vi erbjöd förbön för sjuka. Många kommer från när och fjärran, många brottas med olika saker i sina kroppar och konferensen, och vi ville på något sätt finnas till hands att be för människor, och genom att helt enkelt bara ta tid att lyssna in Gud och sedan dela de här orden, de här kunskapens ord, gjorde att det blev en helt annan, kan jag säga, utväxling vad gäller antalet helande. Det var säkert andra faktorer också som spelade in, men det var definitivt en av faktorerna som gjorde att vi öppnade upp för mer av helande att ske. Gåvan är ju att bygga upp Kristi kropp. Men vi tittar på ett exempel från Jesu tjänst, och vi ser i Johannes evangeliet i 4:e kapitlet. Där ser vi hur Jesus möter den samariska kvinnan. Och Jesus säger till henne: ge mig lite att dricka, i vers 7. Och så inleder de ett samtal då utifrån detta. Det var anmärkningsvärd att han som en jude och som man pratar med en samarisk kvinna. Men han inledde ändå ett samtal, och vi kan väl börja med att ta det till oss som svenskar. Att vi inte får vara så förskräckligt försiktiga vad gäller att inleda samtal med människor vi inte känner. Det kan leda till fantastiska möjligheter att dela andens gåvor, inte minst med människor. Men som sagt, de inleder ett samtal, och efter en bra stund så säger Jesus: gå och hämta din man. Vers 16, och då säger kvinnan: jag har ingen man. Varefter Jesus säger: det stämmer som du säger att du inte har någon man. Och i vers 18, 5 män har du haft, och den du har nu är inte din man. Det du säger är sant. Varpå kvinnan utbrister: herre, jag förstår att du är en profet. Och det var ingen smickrande sanning som Jesus väljer att ta upp i ljuset. Förmodligen så hade han tagit emot den här
kunskapen tidigare i samtalet. Kanske redan innan de ens började prata med varandra. Och ändå så liksom så väntar han lite där, va? Och han har det här samtalet och så ställer han en fråga och så han får vishet här hur han ska göra detta. Och så svarar hon och så berömmer han henne för att hon svarar rätt. Och därefter så att säga, ja, hon får ju på några ögonblick bara klart för sig att Gud finns och Gud vet allt om mig. Och trots att han vet allt om mig så älskar han mig ändå. Och den här personen jag står och pratar med måste vara en profet för han kan höra Guds röst. Och så vidare och så vidare. Och det blir ju en fullständigt förvandling kan man säga i hennes liv. Hon springer och hämtar byn, vet du, ja, de andra invånarna i byn. Allt utifrån att Jesus fick den här kunskapen då om henne och hennes situation. Hur kan vi ta emot kunskapens ord? Hur kan vi öppna upp för detta? Ja, alltså det är ju som med allt egentligen i det kristna livet. Alltså vi har en hunger, vi har en längtan i vårt liv efter det. Vi söker det. Men sen att vi bara har en attityd av att vara öppna för att Gud talar. Och när det gäller specifikt då kunskap och så om helande så har jag tagit hjälp och inspiration från Randy Clark, hans undervisning. Och han lyfter fram ett antal olika sätt som vi kan ta emot den här kunskapen. Och ett sätt faktiskt som jag inte alls hade tänkt på innan jag hörde honom tala om det. Det är att vi faktiskt kan känna det. Tänk att vi kan känna vad det är vi behöver be för. Och då utvecklar han det så att du kan vara i ett rum och så plötsligt så känner du att det finns kanske smärta till någonstans i kroppen där det inte brukar göra ont. Och det kan vara ett sätt faktiskt för Gud att göra dig uppmärksam på att någon i rummet behöver förbön där på det området så att säga. Ett annat sätt är att det är nästan som att du läser dig till där du kan för ditt inre öga se ett ord eller ett namn, kanske på en sjukdom. Och jag tänker speciellt på en gång när jag var i Falun och en vän till mig som var med fick namnet på en sjukdom som han faktiskt inte visste om vad det var. För det var ett ganska, det kan ha varit på latin till och med. Det var ett namn som ingen av oss kände till när han talade ut det. Så en av tonåringarna som finns i lokalen ringer sin mamma som är på väg till Borlänge, alltså i fel riktning. Hon har den här sjukdomen och hon vänder om, kommer tillbaka till den här kyrkan vi befinner oss i och blir helad ifrån den här sjukdomen. Jag träffade henne några veckor senare och då bara bekräftade hon det att hon är bra. Hon är bra. Så vi kan känna det, vi kan läsa det, vi kan se det. Jag pratade här bara i veckan med en kvinna i vår gemenskap här som hade bett för någon och plötsligt hade hon sett för sitt inre öga. Hon såg som en läkarbok. En animerad bild av en halsstrupe. Och när hon frågar personen hon ber för, är det någonting med din hals här som inte är bra? Då stämde det mycket riktigt att det behövdes verkligen saker och ting ske med den här halsen. Hon fick be för honom och han blev helad i sin hals. Vi kan känna det, läsa det, se det. Det kan också komma som en tanke och inför ett möte, en gudstjänst i missionskyrkan på Donsö för ett antal år sedan så ja, då kommer det bara som en tanke innan gudstjänsten att jag ska få be med någon med dålig axel i den här gudstjänsten. Men efter gudstjänsten så har jag faktiskt glömt bort detta. Jag brukar ju ibland ställa frågan då framifrån, är det någon här med en axelproblem? Och jag hade helt glömt bort det, men då är det en kvinna där borta som en äldre dam som hon vinkar bort mig och pekar på sin man. Och jag får be för honom och hans axel blir bra. Och han blir jätteglad för det.
Jag hade inte alls någon uppfattning där om hur dålig axeln var, men en månad senare får jag tala med honom på telefonen och då visade det sig att han har efter en skada 2,5 år tidigare fått operera bort flera senor i axeln så han kan inte lyfta på den och att han levde med smärta 24 timmar om dygnet. Han fick sitta uppe på en stol på nätterna och äta smärtstillande. Han kunde inte ligga ner för det gjorde så otroligt ont alltså. Och så levde han alltså i 2,5 år med kronisk smärta och på några ögonblick så helar Gud honom fullständigt och han kan röra sin arm. Och det är lite dråpligt att jag hade glömt bort att dela det där kunskapens ord, men ändå så tack vare frun där så fick vi be för honom. Ett femte sätt är, vi skulle kunna kalla det för inspirerat tal. Och det är när att medan vi står och talar så kan det i stunden vara så att vi får tala ut saker som Gud vill och som Gud visar oss. Och det är lite väl pirrigt nästan ibland det där. Men jag vill bara att vi ska vara öppna för det också, att under den heliga ande, så att säga, inflytande inspiration, så kan det bara ske i stunden att Gud använder oss på det sättet. Ja, det är några sätt som den här gåvan fungerar på. Och hur delar vi då ett kunskapens ord? Och ja, jag vill inte här försöka mig på att ge liksom så många punkter och tänk på allt detta, men jag skulle vilja bara sammanfatta det med att ha en ödmjuk inställning. Alltså även om du är helt säker på att Gud har visat dig, Gud har talat någonting, så vill jag ändå ge rådet att alltså lyfta fram det på en öppen hand. Alltså jag säger något i stil med att jag tror Gud har visat mig detta, eller jag... Kan det stämma om det är en person du pratar med? Det råkar inte vara så att det är på det här sättet. Och jag tror Gud har visat mig detta. Men om det inte är det, så låt det rinna av som vatten på en gås. Så här, va? Så att, alltså, låt det vara upp till personen att ta emot det. För det är så här att hur mycket Gud än använder dig i den här gåvan. Och han säger att han använder dig mycket och ofta. Så kommer det bli fel också. Det kommer vara situationer då du hör fel och det blir fel. Och det är lika bra då att ha en ödmjuk inställning till att börja med. Så det skulle jag vilja. Och ta Jesu liv som exempel. Jag tycker det är så fascinerande hur han talar med den här kvinnan vid Sykars brunn. Och hur han öppnar samtalet. Och han slår henne inte med Bibeln i huvudet utan han ställer lite frågor och så vidare och så vidare. Och ja, jag brukar faktiskt be det när jag hamnar i samtal med människor på det sättet. Och den heliga ande visar mig saker. Att hjälp mig Gud att göra detta på ett så naturligt sätt som möjligt. Och det kanske är lite självbevarelsedrift i det också. Alltså att det, för det, ibland så, ja, när du inleder ett samtal med någon du inte alls känner så... Ja, det är ett visst risktagande naturligtvis om du kliver ut och delar någonting Gud har visat dig. Men jag brukar faktiskt be dig Gud hjälp med att i samtalet dela det på ett naturligt sätt. Så att det känns naturligt och bra för han eller henne också. Så kan det vara. Jag satt på flyget här för inte så länge sedan och jämte en kvinna av det. Ja, det blev ett naturligt samtal och det visade sig att hon var engagerad i kvinnofrågor, kvinnors rättigheter i Kenya. Och jag lyssnade på henne och medan jag lyssnade så då kom bara till mig hennes mormor och mor. Alltså det bara påminner mig om hennes mormor och mor. Jag vet inte vad jag ska göra med det, men jag får på något sätt en känsla av att det handlar om... Ja, det har någonting med ett arv att göra, legacy, någonting som hon... Så jag säger det till henne, är det så att din mormor eller mor är vid livet? Och det visar sig att mormor har fått sluta sina dagar, men mamman lever fortfarande.
Ja, alltså det bara kommer till mig nu att säga så här. Alltså hon visste att jag var pastor för jag hade liksom förklarat varför jag var satt i ett flygplan ovanför Kenya. Så hade jag sagt innan, men jag tror att det du gör, alltså hade din mormor varit i livet så hade hon varit väldigt stolt för det du gör. Det uppdrag du utför, och lika så är din mamma. Och jag tror det är ett arv på något sätt, något som var nedlagt i dem, men nu är du ett redskap idag på det här området. Gud använder dig. Och när jag säger det, nu när jag säger det till er här, då känns det inte så spektakulärt på något sätt, men där blev det liksom helig ande, bara liksom, det blev en sån här förtätad atmosfär, och hon blev väldigt berörd och hon tackade mig. Och så säger hon att hon var på väg att sluta det här engagemanget därför att hon tycker hon ser inte resultat. Så hon undrar liksom, är det ens någon idé? Och så berättar hon att hon är jurist och vill jobba med, vad vill du jobba med, frågar jag då. Ja, jag vill jobba med mänskliga rättigheter. Och då kände jag en frimodighet att säga till henne att jag tror att hon har en väldigt viktig roll i den nationen och att Gud vill använda henne. Och om det inte är så att du ska fortsätta med den organisation du är nu, så vill jag be för dig att Gud öppnar upp rätt dörr för nästa uppdrag du har. Och så sa jag lite till henne och hon var djupt liksom berörd och tacksam över detta. Och hon var inte så att någon regelbunden kyrkobesökare eller så, men hade växt upp i ett katolskt sammanhang och gått på en katolsk skola. Och då bara säger hon till mig så här, det var en av prästerna som jag aldrig glömmer, för han talade om relationen med Gud som en personlig relation, sa hon så här. Och det gjorde intryck på mig, och då fick jag ju, det var ju en öppen dörr där naturligtvis att tala om det en stund också. Men alltså, man sitter och pratar. Människor är människor, var vi än bor på jorden. Vilken kultur vi än kommer ifrån, vilken religion vi än tillhör. Vi har ungefär samma brottning, samma saker vi kämpar med, samma saker vi längtar efter. Så i ett sånt här vanligt medmänskligt möte så kan den heliga ande bara droppa kunskap in i oss som vi får sen använda, och be också om vishet att dela på ett rätt sätt. Ja, nu vill jag bara be en bön för er på det här området. Himmelske far, jag ber för var och en som lyssnar. Jag ber att du förlöser smörjelse på det här området vad gäller kunskapens ord. Jag ber här att du verkar nu, Jesus. Jag ber att den här gåvan aktiveras och att de som lyssnar på detta får ta steg på det här området som de inte har tagit innan. Hjälp dem att se och känna och läsa och ta emot från dig, Herre. Vad det är du visar dem, Herre. Mer av din ande. Mer av dina gåvor i funktion, jag ber. I Jesu namn, amen.